fantastiskt. Att få köra de här kryssningarna och komma ut till sådana makalösa naturplatser som vi ändå får uppleva här. Alla möjliga väder, men för det mesta har vi ju solsken och härligt så här års. Men även när det blåser på lite så kan det vara en riktigt häftig upplevelse.